Jag ska köra en teststream nu i påskhelgen, tänkte jag. Den ska vara mer genomtänkt, för alltså, jag tänkte streama i februari, men det blev inte av. Men det kommer ske nu i påsk. Exakt vilken dag, det vet jag inte, eller tid. Men det kommer ske antingen på påskafton eller på påskdagen. För vi behöver prata. Jag har en del att säga. Och det kommer jag nog inte säga nu. Vet ni? Det ligger en massa jävla ölburkar här. Vem fan har gjort det här? Alltså, det är inte jag, för jag kom precis hit. Fan, det börjar bli kallt alltså. Jag tror jag går härifrån. Det är jävla vad kallt. Ja, för helvete. Nu är det... Det ligger en jävla... Jag fick en kommentar en gång om att jag svär ganska mycket. Är det jobb... För helvete. Jag fick en kommentar för ett tag sedan att jag svär ganska mycket. Jag tycker att jag svär lagom. Jag kommer fortsätta svära oavsett vad ni tycker om det. Så jag hatar fiskmåsar. Jag kan inte koncentrera mig. Okej, nu kommer en jävel. Jag går tillbaka igen. Jag såg att det kom någon snubbe där borta, så jag går tillbaka tills han har gått förbi så jag kan gå tillbaka. Alltså jag har fått så jävla mycket hat för graviditetstestet. Alltså om ni kollar på kommentarsfältet till graviditetstestet, så folk tror på allvar att jag är allvarlig. Men alltså, den videon är 100% på låtsas. Det är på skämt. Fattar inte. Alltså när Arnold Schwarzenegger gjorde en video... Nej, han gjorde en film där han blev gravid. Då gick det bra. Men när jag gör samma video så... Vad fan pratar jag ens om? Och där kommer han med en pudel. Han kommer med en pudel. Jag ska berätta en sak. Jag har... Alltså jag är rädd för hundar. Jag har hundskräck. Det gick precis förbi en kille med en pudel. Det var därför jag gick tillbaka. Det kanske ser lite komiskt ut, för han kom med en pudel och jag gick tillbaka. Jag är fan till och med rädd för en pudel. Nu har han gått, så nu kan jag nog gå härifrån. En annan sak som jag har lite svårt med är att rapa. Nej, alltså jag har svårt för fiskmåsar. Fiskmåsar tycker jag är skit. Ja, de är skit helt enkelt. Alltså det känns konstigt att gå och prata med sig själv. Jag är inte van vid det. Jag känner mig fånig. Jag kanske är fånig. Jag kanske är helt jävla sjuk i huvudet. Jag kanske inte är frisk. Där är en fiskmås. Fan. Ja. Bara inte blir anfallen så är det okej. Herregud. Det finns två djur som jag verkligen avskyr. Hundar och fiskmåsar. Vad fan. Jävla fiskmåsar. Jag börjar fan få panik nu på riktigt alltså. Herrejävlar. Jag börjar få panikattack. Jag hatar fiskmåsar. Vart är jag på väg? Fan, en hundjävel. Jag går hitåt. Snart är jag hemma. Och jag tänker att ni får följa med mig till trappen. Och sen blir det bye bye. Så det blir kanske en eller två minuter till med streamen. Och sen är det över. Det är långfredag. Imorgon. Sen är det lördag och sen är det söndag. Jag behöver verkligen intervallträna. Alltså jag gymmar. Alltså styrketräning. Två gånger i veckan. Men jag intervalltränar aldrig. Men hur som helst. Det här var bara en teststream. Så det här får vara nog för mig. Jävla fiskmåsar. De kan fara och flyga. Vilket de gör också. Jag undrar hur det känns att ha vingar.
Ja, sak samma. Det här får vara nog.